Vi ska få lugn och ro. Alla människor ska få lugn och ro. Ja, men det skiter jag i. Ditt alibi är 100% spräckt. Varför ljög du om detta? Du, snacka inte skit, hörru. Nej, men Kristoff, frågan är... Vi går vidare. Kan jag få ställa... Vad fan är det, någon polis eller vad är det med? Nej, vänta, Kristoff. Kristoff, vänta. Det är kört, säger jag. Kristoff, vänta. Det är kört. Låt mig tala om för dig följande. Jag tycker det är helt... Sluta med den där jävla, liksom provocerande tonen mot mig, vet du. Kom inte med en sån jävla provocerande och aggressiv ton mot mig, vet du? Nej, Christian, jag tycker det är helt riktigt att... Passa dig jävligt noga. Men återigen, varför lämnar du inte allt det här bakom dig? Om du är oskyldig. Men... Sluta det, honom. Christer, ska vi prata en stund? Snulla bara ner så vi kan hans hjärta på bakhögen. Fy fan, alltså! Jag hörde, du hörde honom på tonen, alltså. Va? De utgår från att jag är skyldig. Jag är så rädd!